اليوم هنعملو سبايسي تشالنج مع إتيا تيكوزا ومع الكوزين نيلسون ومرجا فايمي وما ميجا ورا. اليوم عنا دان بيبروني كوني يكون صالسيف ويحرق حفنا دان بكري دو نسكوينا أكلتن يبالو 5J Eller? Mm-hmm. Men då? Kolla hur snyggt det var. Ja, men va. Är du någon frön? Nu är det så här snyggt, va? Nu är det så här snyggt, va? Han är sorglig. Det är jag här efter att köra det här. Lalo, jag har lyckats med dig här. Jag får ranka in. Man måste då. Vadå? Kolla hur det är klo. Botten har en sök. Nej, han är slök. Illa Luciara. Han kan se dig. Han smörjar här. Nu är jag med. Giva. Han var fram. Nej, han var. Är jag klar? Giva om det är jag. Giva. Typ är han. Nu är jag färdig. Nej! Jag anker att jag har oss. Du har fått lite nu. För att jag har fått kvar som din. Ingen är bra. Mhm. Om du är bra. Nej, jag kan inte kolla. Kolla. Jag kan inte kolla. Jag kan inte kolla. Jag har inte kolla. Jag tror att jag kan inte. Jinkor. Ah. Vad har du för stämmen för han? Han kan inte ska mig hålla. Där. Anton har mig. Kolla! Är det bakt? Du kan bli det här! Jag kan ju kolla och kolla och kolla och att jag är bakt. Gyn är bakt till Lola. Jaha, vad säger du? Min lachar, jag känner dig. Jag blir ner och kolla!